Jaha. Tillbaka lite till targeting tycker jag. Det senaste jag lärde mig var att targeting är nyckeln för politiska partier att få nya väljare. Hur tänker ni här? Jag tror man ska definiera först vad menar vi med targeting. Och man kan väl säga att, nu är inte jag expert på politisk kommunikation, men min uppfattning är att du kan egentligen dela in din marknad i tre grupper. Du har de som absolut inte kommer att rösta på dig. De som kan tänkas rösta på dig. Och de som absolut kommer att rösta på dig. Och där kan vi säga att targeting, ta bort den här första gruppen, de som absolut inte kommer att rösta på dig. Det är ju waste att försöka bearbeta dem. Utan det handlar om att lägga fokus på de här möjliga väljarna. Risken där är om du blir för liksom nischad och kör mikrotargeting. Det finns ju studier som visar att det här liksom effekten från Cambridge Analytica motsvarande i princip var noll. Nästan till och med negativ. Därför att vi är inte helt homogena i våra attityder och intressen över tid. Alltså under samma dag så kan vi ha olika intressen och olika prioriteringar. Om vi blir för hårt vinklade eller för hårt nischade i det där, så är ju risken att vi träffar rätt person men med fel budskap i fel sammanhang, för att just då har de inte riktigt det intresset som vi vill spegla på. Så att man kan säga att targeting, men går inte för hårt på microtargeting. Jag skulle säga också medium is the message. Marshall McLuhan, eller media is the message som man ofta brukar säga. Mycket av det som skrevs i den boken handlar också om val och presidentval. Och det visar sig att familjära presidentkandidater har större sannolikhet att bli valda. Så att är du välkänd, får stor mediebevakning, blir familjär, så kommer markerna hamna till din favör. Och därför så blir det ju väldigt, väldigt farligt när vi säger att vi ska spara pengar, vi ska rikta oss till några få, det är de här vi ska pinpointa. Alltså den här publika delen, vi får inte glömma att den här publika delen är även viktigt i ett val. Så vi ska ju sälja våra åsikter, och vi har samma uppdrag, vi ska bli familjära, vi ska hamna i åtanke, vi ska finnas top of mind. Och då krävs också det här stora tillslaget. De unga människorna, de är första gångs väljare, och deras... Då är de sällan köper, för de har aldrig haft tillfälle att köpa innan. Så att de ska ju också in här någonstans, och deras röstsedel kommer att landa på någon. Så de måste vi också ha med. Och för mig är targeting nästan en baklängesfråga. För att alltid ställa sig frågan, vem når vi inte idag? Med det vi gör nu, vem når vi inte? Och då är det så här, ja, men om vi gör den här typen av kommunikation, då missar vi de här. Ja, då måste vi lägga till den här gruppen människor. Det vill säga, vi måste rikta oss till dem också. Och det här, jag är väldigt mycket både och människa som ni märker. Men det här, de också. Och hela tiden ställa frågan, vem saknar vi i vår målgrupp? Vem har vi inte bearbetat? Vem bearbetar vi för sällan? Att leta till att inkludera fler istället för att exkludera fler. Och targeting annars blir att försöka exkludera fler, och det blir inte positivt, och politik berör väldigt många människor, eller borde å andra sidan beröra väldigt mycket människor. Så att målgrupperna blir ju totalt sett väldigt stora, så därför ska vi inte välja bort de andra väljarna heller. Men vi får inte glömma att lägga till de unga väljarna. Så det är mitt.